Hej, mitt namn är Linus Henriksson. Jag jobbar som inköpare och kvalitetsansvarig på Sydöstbagarn i Kristianstad. Vi är ett medelstort leveransbageri som levererar mestadels till kooperationen i södra Sverige. Vi har cirka 35 anställda idag. Och vårt problem som jag haft började med när vi bytte leverantör av vårt mjöl. Och då fick vi ganska stora variationer i vår kvalitet på brödet. Och det slutade med att vi härledde det till problemen till vårt bakhjälpmedel. Under ett möte som jag hade med Medin så kom han med förslaget att vi skulle testa en produkt som han just för tillfället höll på att jobba in på ett annat bageri. Hej, mitt namn är Elmerin Ovljakovic. Jag jobbar på KK som Key Account Manager och ansvarar för en del av de industriella bagerierna på svenska marknaden. Jag och Linus kom i kontakt med varandra när de hade en utmaning med sin dåvarande leverantör av bakhjälpmedel. Problemet de hade berodde dels på mjölet som Linus nämnde, men de hade även liksom problem med volymen på vissa av bröden. Och då kom jag med en innovativ lösning som jag hade fått från Peter på Sonneveld, där han presenterade att de hade ett flytande bakhjälpmedel som både hjälpte till med volym och mjukhet. Hej, jag heter Peter Bosa. Jag jobbar för Sonneveld och tar hand om affärerna i Skandinavien och Baltikum. Jag träffade Linus och vi började titta på de problem han hade och det visade sig ganska tydligt att det var mjölet i kombination med tidigare leverantörs bakhjälpmedel som inte funkade. Vi enades jag och Linus om att vi skulle testbaka med ett bakhjälpmedel som vi på Sonneveld har utvecklat som heter FermenSon. Och på den banan började så vi började lite småskaliga tester på Sydöstbagarn i Kristianstad. De resultat vi fick var väldigt bra och jag och Linus enades om att vi skulle gå vidare och implementera det i hela deras receptur. Vi satte igång och började testbaka, gick igenom recepterna och utvärderade och efter ett par stycken provbakningar så lyckades vi få ett riktigt bra slutresultat på första testbakningarna. Så vi enades om att gå vidare och vi implementerade bakhjälpmedlet i alla deras recept, men vi tog dem stegvis 10 om 10 och utvärderade efterhand. Och efter det vi fick klartecken ifrån Linus och Sydöstbagarn och deras kunder så implementerade vi det fullt ut på alla deras produkter. Och det som vi har fått ut av det är längre hållbarhetstid och stabilare bakprocesser. Fördelarna med Sonneveld's bakhjälpmedel är att för det första så kunde vi byta ut en separat mjukgöra och en separat volymhjälpmedel till ett enda bakhjälpmedel med en förhållandevis låg dosering. Så vi doserar nästan hälften av vad vi gjorde innan. Samtidigt som kilopriset på produkten är bättre och lite billigare till och med faktiskt. Där är inga nackdelar överhuvudtaget med det skulle jag vilja säga vad vi har märkt än så länge och vi har fått en väldigt bra kvalitet på våra produkter. Bra volym, bra stabilitet i degarna och ja, det mesta funkar faktiskt jättebra. Nästa steg vi ska ta här med detta är att vi ska få ett automatiserat pumpsystem som doserar automatiskt i grytorna som blir helt implementerat i det uppvägningssystemet vi har idag.